Okej. Dags att sätta igång. Så, ny vecka, nytt kapitel. Nu är det, vi ska se om vi kan visa den, Types in Mathematics. Och jag kommer att gå igenom diverse saker, huvudsakligen på tavlan. Exempel på derivator och andra saker. Det finns ett större exempel som vi kommer kanske hinna börja på idag, annars är det på torsdag. Och lärmål, ja, det handlar ju fortfarande om att försöka då reda ut olika delar av matematiken. Hitta lite förståelse för, i det här fallet, komplex, eller inte komplex utan reell analys. Och titta på ett DSL för derivator. Men det kommer vi till efter vi börjat med ett annat intro. Och det här med notation är ett återkommande tema. Vad är det egentligen skriver och vad är det egentligen betyder? Men innan dess, först bara en liten titt här. Så Canvas står det Reserve a time slot for assignment 1 discussion. Det är alltså deadline imorgon för lab 1. Och det är ju grupper om 3. Och för att se att ni verkligen har varit med i arbetet så har vi då en liten kort kvarts presentations, eller presentation, frågor och svar tillfälle som är då schemalagda till nästa måndag. Innan dess så hinner assistenten också titta igenom lösningarna så ni kan få lite återkoppling och lite frågor på det. Och det är alltså här borta man behöver trycka kalender för att, vilket är typ utanför kursen men ändå saker som syns där. Och där ser man bland annat deadline här för labben. Men om man scrollar ner lite grann till måndag så ser man att några slottar är redan bokade. 9, 9.20, 9.40. Men här är en ledig slott. Där är lite lediga slottar. Så jag antar att vissa grupper inte har bokat in sig. Men se till att göra det tills på torsdag. Så vi vet att det finns plats för er. Måndagen. Är det några frågor där? Okej, bra. Då ska vi tillbaka till huvuddelen. Så som vi pratade om ett antal gånger, det finns typer som gömmer sig i matematiken. Sådana här saker som att operationen drar roten ur. För om vi pratar om reella tal så har man då inte bara typen alla reella tal som min data utan antagligen de positiva reella talen. Och om man tar ett positivt reellt tal in så får man också ut ett positivt reellt tal. Och när man ökar ut mängden, alltså den alternativ typ för den här skulle vara r plus till hela r. Och det är fortfarande sant att funktionen definierar ett reellt tal. Däremot skulle det inte funka om man skulle hävda det här liksom inte korrekt då, att det här ger så att säga, intervallet 0-10. Det blir konstigt att hävda att roten ur funktionen har den intervallet som utdata. I alla fall då måste man också begränsa indata. Men jag vill säga att man ger någon extra information om att tala om vilken typ funktionen har. Man talar om vilka saker vi förväntar oss som utdata och vad för slags grejer vi kan få som utdata. Och den här differensen mellan r plus och r, varför är den relevant? Ja, den är ju relevant ifall man vill säga att man vill dra roten ur igen. Om jag ska dra roten ur någonting så är det ju bra att veta att jag verkligen får ut ett positivt reellt tal som jag kan använda samma funktion på. Om jag bara har gett en typ av att det är ett godtyckligt reellt tal, då har jag på något sätt inte, då har jag förlorat den informationen så att det är svårare att göra sådana kedjor av funktionssätt och sånt. Så i alla fall, det här är ju de klassiska sakerna. Det finns funktioner, sinus, cosinus, roten ur, alla möjliga sådana saker som tar ett reellt tal eller någon delmängd av det och ger ut ett annat tal. Det som är lite mer intressant är när vi börjar prata om funktioner som tar funktioner som input. Då brukar jag använda notationen d, så att d av f är derivatan av f,
som man ibland brukar skriva som bara S-prim. Kärtbarn har många namn, men ibland skriver man S-prik. Lite olika varianter. Men notera när jag skrivit det här att jag menar att det är en operator som tar en funktion och returnerar en funktion. Så att typen på det är någonting i stil med RTR till RTR. Men om vi vill vara något mer generella kanske vi kan säga att någon typ X till Y till X till Y. Där X och Y är delmängder av de reella talen. Så nu kan vi säga att det här är en, det är lite mer specifikt om man säger bara R till R, säger X och Y här. Men det är också egentligen inte tillräckligt generellt för derivata i allmänhet. Det finns funktioner som inte är deriverbara överallt, där de är definierade. Om derivatan är inte definierbara överallt så är egentligen den tar funktionen X till Y till något X' till Y. Alltså vissa punkter är uteslutna. Men väldigt ofta så väljer vi att se derivatan som en endofunktion, alltså en funktion från en viss mängd till samma mängd. X till Y är ju samma här, så att den här funktionen skulle man kunna skriva lika gärna sådär, att den är en funktion från X till Y till X till Y. Och då är det samma typ som på roten ur, från R plus till R plus, man kan alltså använda den igen. Jag kan ta roten ur, och jag kan ta derivatan av derivatan av derivatan. Okej, den klassiska definitionen av derivata hade jag med på förra föreläsningen. Och den brukar använda gränsvärden. Så att derivatan av f i punkten x är gränsvärdet av, och nu väljer jag att skriva gränsvärdet med så att säga notationen från föreläsningsanteckningarna. Gränsvärdet av en funktion. Lim at 0 av funktionen som tar h till f av x plus h minus f av x delat med h. Så nu några saker man behöver vara uppmärksamma på. Först och främst att den här funktionen från h till detta är inte definierad om h är lika med 0. För om h är 0, ja, då blir det besvärligt att dividera med 0. Så att vi vill ta reda på gränsvärdet när h är 0 utan att den är egentligen definierad. Så vi vill liksom komma väldigt nära 0 och få reda på vad som händer där, men vi kan egentligen inte beräkna värdet i 0. Så att det är en sak som är viktig att notera då. Vi kan väl tänka oss att den här typen är större än 0 till, ja, sig är. Vilket gör att vi måste vara lite försiktiga när vi hanterar det. Vi kan inte bara peta in sig, ja, gränsvärdet blir 0, det är bara att sätta in 0 i uttrycket. Det här uttrycket har ni säkert sett något exempel på att använda. Vi kan ta ett exempel här också. Om vi vill beräkna derivatan av upphöjt till 2. Alltså funktionen som tar x till x kvadrat i en punkt x. Ja, då är det gränsvärdet vid 0 av, alltså samma sak då, 0 av lambda h till. Men nu kan vi ju förenkla uttrycket. Funktionen f här är kvadrering, så det blir då x plus h i kvadrat minus x i kvadrat delat med h. Svårt att se här kanske. Och vi kan räkna ut derivatan direkt från dess definition. Du behöver bara förenkla det här uttrycket en aning. Det är samma uttryck. Och så expanderar vi detta. Så får vi x kvadrat plus 2x h plus h kvadrat minus x kvadrat delat med h. Och det som är borta är samma sak som förut.
Och nu har vi minus x kvadrat och plus x kvadrat. Så vi kan förenkla uttrycket igen. Min är 0 av o till. Och eftersom vi tar bort x kvadrat, och det vi har kvar har ett h där och ett h kvadrat här, så vi kan bryta ut h. Så vi faktiskt 2 gånger 2x plus h delat med h. Och det blir till 2 där. Och det kan vi ytterligare förenkla. Vi vet, jag har krävt här uppe att h är inte lika med 0. Så att det är inget problem att dividera bort h här. Så vad har vi fått fram? Jo, vi vill räkna ut gränsvärdet när h går mot 0. Av en väldigt enkel och snäll funktion som inte använder någon division, enbart addition och lite multiplikation. Och då vet vi att den här funktionen, förutom att vara definierad för r är större än 0, är den också definierad när h är större än 0, så är den också definierad om h är lika med 0. Och den är kontinuerlig åt det hållet, så att vi kan räkna ut gränsvärdet i 0 genom att bara beräkna funktionen. Så vi har alltså gjort förenklingssteg av funktionen här som förutsätter att vi är i en domän där vi kan göra dem. Men nu när vi ska gå till gränsvärdet så ska vi egentligen gå utanför den domänen. Men vi har lyckats förenkla det så mycket att det är inget problem att gå utanför domänen. Så att vi kan direkt bara applicera den här funktionen och få det som 2x plus 0, alltså 2x. Om man vill förenkla uttrycket en aning så kan man väl säga då derivatan av upphöjt till 2 är lika med 2 gånger nu så förenklade jag bort x här och återinför det där osynliga gångertecknet som jag hade förut med mig. Och ja, på det sättet så kan man ju förstås räkna ut en massa derivator från liksom first principles. Och det är inte det som är huvudmålet här, men att visa att vi kan räkna steg för steg med de här typen av värden. Är det något? Nej. Okej. För ibland så skriver jag fel på tavlan och ser man inte när man är för nära. Okej, så vi har nu räknat ut ett fall så att säga, för en intressant tabell som man skulle kunna ha om man vill få datorn att räkna ut derivator. För någonstans i slutändan, om jag vill ha ett domänspecifikt språk för funktionsuttryck som jag kan räkna ut derivator på, då skulle jag vilja få datorn att göra det åt mig. Och det här är väl i alla fall ett grundet basfall någonstans. Och man kan också använda definitionen för mer generella fall. Om vi ser här f. Det här är en regel som man ofta ser. Att vad är derivatan för en summa? Är någon som... Beskriva vad det ska vara för högerled där. Summan av derivatorna. Ja, det är derivatan av f plus derivatan av g. Och då kan man säga, okej, vad betyder det här nu då? Då, ett sätt att svara på vad det betyder är att försöka reda ut vad typerna är. Det här plusset till exempel här, vilken typ har det? Bara för att liksom tydliggöra och liksom inte förutsätta i förväg vad det har för typ, så gör jag en ring runt här. Så vad har den här operatorn för typ? Ja, två funktioner. Ja, precis.
precis. Den tar in två funktioner. F till F till F. Och vad är F? Som du skrev innan, extra view. Ja, precis. Vi kan säga att den är extra view eller real to view. Så det är alltså en addition på funktionsnivå. Och då kan vi också undra sig, vad betyder det? Vad är f plus g egentligen? Och vi vet att f plus g måste vara en funktion. F här är en funktionstyp. Har den fått plus har fått två argument, så vi kan skriva lambda x till x till. Och sen, ja. Jo, det är kompositionen av vanlig addition med funktionerna. Ja, på något sätt. Så att vi kan använda f på x och vanligt plus och g på samma x. Så vi tar ett x, vi använder det två gånger, en på f, en på g och sen plusar vi ihop resultatet. Så det är en kombination av tre saker egentligen, duplicering av x, applicering av f och g och sen addition av resultatet. Så det här är förstås en operator som vi använder på den sidan här. Är det samma typ på högersidan? Och i alla fall om D har den typ som vi hade förut, alltså x-y till x-y, så är ju det här derivaten av f av samma typ som f. Och derivaten av g är samma typ som g. Så då kan vi addera dem som funktioner på samma sätt på andra sidan. Nu är det så att vi kan också använda definitionen här uppe. Och då är frågan, varför fungerar den här regeln? Vad är det som vi utnyttjar av de här uttrycken som gör att det verkligen stämmer? För nu har vi någon mening, här räknade vi verkligen ut att det skulle vara två gånger. Men här har vi bara liksom postulerat det från det från andra klasser. Och saken som vi använder här är linjäritet. Att vi använder f på ett linjärt sätt. Vi använder den, vi räknar ut dess värde i olika punkter. Men vi multiplicerar inte dem med varandra och vi gör inte sinus eller cosinus som något annat konstigt. Vi använder värden av f och vi använder dem, vi skalar dem med en konstant och sådana saker. Men vi gör inget mer komplicerat med den. Och den formella versionen av det är att om vi vill räkna ut vad derivatan av f plus g i x är med den där definitionen, så är ju då gränsvärdet vid 0 av h till, och sen har vi f plus g av x plus h minus f plus g av x delat med h som någon slags en parentes. Och det linjära här, alltså nu, om man nu vill bara använda likhetsbevis, vilket också är en sak som vi pratar om som lärmål, steg för steg kan man förenkla. Vi vet att f plus g har den här definitionen. F plus g av ett x är f av x plus g av x. Så sätter vi in det här värdet på båda ställena. Så det är alltså lim at 0 lambda h till. Nu för att det ska bli lite lättare att skriva, så skriver jag 1 genom h gånger. Så det är f av x plus h plus g av x plus h minus f av x minus g av x.
Och då kan man identifiera att det är en annan färg. Och massor av färg. Grön, grön och röd, röd. Man kan förenkla, eller man kan, alltså det jag vill komma fram till är den här derivata regeln. Så jag vill hitta någonting som ser ut som definitionen av derivata. Och jag kommer ett steg dit om jag samlar upp de här termerna lite annorlunda. Jag samlar de gröna, alltså f av x plus o minus f av x. Och jag samlar de röda. Och vill man ha lite petig här så kan man ju fråga sig, okej, vad är nästa steg? Vad kan jag göra nu? Kan jag på något sätt komma fram till vim 0 av f? Är det ett motsvarande uttryck med bara f? Och är det med ett noll med motsvarande uttryck med bara g? Vi har i alla fall saker som ser bra ut. Vi har ju den här gröna och röda. Vad gör färg? Ja, grön. Då får du då så då har du du vill egentligen bryta så du vill egentligen bryta isär funktionen, du kan bryta isär funktionen till en summa av så funktionen. Ja, jag kan skriva det som zero av, om jag nu ja, jag hade inget namn på den här, det var bra att ge ett namn till den, men annars kan vi bara ta vid notationen lambda h till grön ruta. Så det är en funktion plus lambda h till röd ruta. Ja. Men det är plus ett andra precis, kan det vara ett annat plus? Precis. Men nu har jag använt det här funktionsplusset på plötsligt. Jag har utnyttjat det faktum att jag kan plussa ihop funktioner. Och orsaken till att jag gått den här vägen är att någonstans, jag vill visa likhetsbevis, alltså att man steg för steg försöker bygga ut lika mot lika. Och att det lönar sig att introducera en ny notation. För jag, liksom, det är smidigt att ha additioner och funktioner med. Och sen så kan man också säga att okej, vad det än står här så kan det vara bra att veta. Finns det några egenskaper av limat och addition? Jag kan liksom bygga upp en egen teori för gränsvärden. Hur är det? Vad gäller för gränsvärdet av en summa av två funktioner? Oberoende vad den här gröna och den här röda rutan är, så kan vi ju tänka oss att det finns en egenskap att lim at egentligen a av f plus, nu är det kanske dumt att kalla dem för f och g, vi kallar dem för på phi och psi. Jag kommer inte göra det beviset just här, men man kan då tänka sig att det är smidigt att använda sig av att gränsvärdet av phi vanligt plus gränsvärdet är samma punkt av psi.
Om jag har gränsvärde av två funktioner, eller summan av två funktioner, så får jag summan av gränsvärdena. Om vi nu ser att det här är ett lemma, det här är liksom då lemma 1, whatever, så använder jag lemma 1 här, så får jag två separata lim at 0 av lambda h till och plus lim at 0 lambda h till. Jag har två variabler här som heter grön ruta och röd ruta för att slippa skriva ut alla detaljerna. Du ser att jag har använt det här lemmat att gå från en addition av funktioner innanför dimmat till en addition av två gränsvärden för dimmat två gånger. Och sen fick jag nästan plats, om jag har lite mindre tydligt här, så får jag plats med sista steget. För vad är det här uttrycket och limmat ger av det? Ja. Fel sorts plus. Var? På den näst sista raden, tror jag. Eller nej, kanske inte det. Eller? Det här är plus på funktionen. Ja, men den under. Det här är plus på värden. Så gränsvärdet så. Är ett värde, inte en funktion. Fast... Det blev ju en funktion där nere. Vi fick ju inte 2x plus 0 där. Och det är ju inte ett värde. Men det jag startade med här var df plus gx. Så det här är bara ett reellt tal det jag söker efter från början. Så jag har fortfarande x in scope överallt. Du hade också en... Nej, det var liknande. Okej. Okay. Det var sån sak. Alltså det jag kan känna igen i alla fall är att limit 0 till grön ruta, det är precis definitionen av derivatan av f i punkten x. Och sen är det addition och sen är det derivatan av funktionen g i samma punkt x. Men nu ska du få på sig. Nu är det vanlig addition. Det är också applicerat på x och x. Men om jag vill få den att komma hit så vill jag ta första steget från första vänsterledet till allra sista högerledet och identifiera att faktum är att det här uttrycket är det här är funktionen, eller ja, vi kan skriva det. Det här är derivatan av f plus derivatan av g applicerat på x. Och sen har jag sett, okej, jag har ett vänsterled som appliceras på x, jag har ett högerled som appliceras på x. Jag kan förenkla bort x och då får jag den här regeln. Så ganska många steg. Och då har jag dessutom hoppat över regeln för att gränsvärden är linjära. Men det jag försöker illustrera är att man kan använda likhetsbevis för många av de här sakerna och man kan ha nytta av att uppfinna notation, till exempel addition på funktioner och att definiera liksom på något sätt liksom separation of concern, så att liksom separat prata om den här funktionen, ja, det här uttrycket, en funktion som tar h till en sån här differens. Det är liksom ett uttryck vars egenskaper behöver utredas separat. Och det är i princip, fast vi inte har formellt definierat här, jag har sagt att okej, det här är linjärt i f. Det här uttrycket, om vi lägger in en linjär kombination av f och g till exempel, så får vi ut summan av de två funktionerna. Och även så, det här uttrycket där borta är att lim, alltså gränsvärdet, är också linjärt i funktionen. Och det är intressant för att det här linjärt beroende en sak som dyker upp på väldigt många olika ställen i matematiken, framförallt förstås i linjär algebra. Men det är inte så ofta som man ser den från en operator till en annan. Alltså här är det linjärt i funktionerna och här är det linjärt i värdena. Men det kan vara båda av målen, det kan vara en massa andra varianter också. Jag tycker det kommer att komma fram fler och fler exempel under kursen. Och den här linjäriteten här är exempel på en homomorfism. Att man går från en struktur, att det finns någon slags addition på funktioner till en annan struktur som är additionen på värdena.
Men i alla fall, vi har kommit två steg på vägen till att bygga upp en liten tabell här över olika sätt att räkna derivator. Ja. Men det finns med funktor, va? Funktorer är också homomorfismer. Funktorer är homomorfismer mellan kategorier. Så en homomorfism är en strukturbevarande funktion, men den appliceras i väldigt många olika sammanhang. Vilken slags struktur? Här på linjär funktion så handlar det om att den bevarar addition och noll. Det är det som bevaras, att man har addition och noll på ena sidan och man har addition och noll på andra sidan. Men det finns en väldigt massa olika homomorfismer mellan olika strukturer. Grupphomomorfismer och ringhomomorfismer och som sagt funktorer som är homomorfismer mellan kategorier. Men det ingår inte riktigt i kursen. Andra frågor? Så nu har vi kommit till derivatet av en funktion f från real till real och tittat på det här lim-exemplet också. Jag tror att jag måste... Vi gör så att vi släcker den. Tänder den. Och nu, jag kommer inte att härleda reglerna för derivat av produkt, derivat av funktionskomposition och sånt. Det är ju nyttiga övningar och det är också nyttiga övningar att göra det med liksom lite ny notation. Men jag tänkte ta steget ett steg längre för att vi har nämligen ett antal exempel på partiella derivator i det här kapitlet. Och det är inte någonting jag förutsätter att ni har jobbat med. Men vi behöver kunna reda ut. Och det är som ett exempel igen då, som första veckan, att man har lite matematisk text och försöka förstå vad det betyder. Så den här notationen del f del x, så partiella derivata av f med avseende på x. Försöka reda ut vad det betyder. Så först och främst så behöver vi lite typer för att kunna förstå det. Så första grejen är att när man skriver, det här är ena partiella derivatan och det här är andra, del f del y. Det här förutsätter då att funktionen f är definierad med två argument. Så att någonstans så står det att f av x och y är lika med, ja, vad ska jag hitta på? X kvadrat plus 3y x, någonting. Så det finns en definition av f som av två argument. Och f här då kan vi säga har typen r kryss r till r. Den är definierad för alla par av reella tal som indata och det ger ett deltal som utdata. Så vad är då frågan? Frågan är då vad är en partiell derivata? Ja, på samma sätt som det här d där borta som är en vanlig derivata, en derivata av en funktion av ett argument, så är det här typbevarande. Alltså den tar, om vi ser så här, del x, om jag tar bort f där, så den operatorn tar en sån här funktion. Nu kommer jag, för att slippa skriva för mycket, så kommer jag kalla den här typen för någonting. Den förra kallade jag bara för f där uppe. Vi kan väl kalla det för f2 då. Så f2 är en tvåargumentsfunktion. Då behöver jag inte ens ha någon parentes. Så det ska vara typbevarande, så den tar en f2 till en f2. Så givet en funktion av två argument så ger den en ny funktion av två argument. Så de typerna, så det här uttrycket här ska ha typen r, ja, f2, det vill säga r kryss r till r. Så är frågan, vad är definitionen av det? Ja, den intuitiva beskrivningen är att vi vill veta hur funktionen varierar när man ändrar på x och håller y konstant. Och det här varierar x och håller y konstant. Det kan man definiera med hjälp av den andra då. Vi kan säga att om vi har en funktion f vi vill ta derivatan av i den här riktningen, den här partiella derivatan, så kan vi definiera en hjälpfunktion, kallar den q kanske. Så
Så Q är en funktion av bara ett argument. Så Q har typen, vi kanske ska säga QF eller något sånt. Q har typen R till R. Och målet jag har här är att jag vill kunna skriva som definition, alltså den här typen där, den är lika med derivatan av Q, eller ungefär i alla fall. Någonting i den stilen. Så den här funktionen ska vara en funktion av ett enda argument, och det ska förstås vara det argumentet som varierar, för det är det som den andra derivatorn är intresserad av. Så det här ska vara QF av x är lika med f av x av y. Så jag har alltså definierat en funktion av ett argument där y hela tiden är konstant. Så nu är det lite lurigt att det här y är kanske inte räckvidd, så jag måste ha y med mig någonstans. Så att jag ska sudda en aning så att jag får en plats för en definition. Jag suddar den andra partiella derivatan här. Jag säger att derivatan, partiella derivatan av f med avseende på x i punkten xy är lika med derivatan av den här g, vad heter den här q, heter qf. Nu ska vi se, qf är en funktion från r till r. Så att det här hela är också en funktion från r till r. Och den funktionen måste jag sedan applicera på någon viss punkt. Vilken punkt då? Nu är det lätt att man blandar in sig vilka typer och vilka värden som är konstanta och inte här. Men notera att den här q-funktionen, den använder redan y. Och det här är ett lokalt x. Vi kan byta namn på den här till x' om man vill. Det här x:et har ingenting med det x:et att göra. De har bara samma typ, de har samma plats, samma argumentposition. Men q är en funktion av ett egen variabelnamn. Så vi har faktiskt en speciell punkt x här som vi vill beräkna derivatan i. D av q, det är derivatan i alla punkter, och vi beräknar den just x. Så partiella derivatan av f med avseende på x i en punkt xy, ja, då petar vi in y här och håller det konstant. Så vi får en funktion som bara varierar med x. Sen använder vi vanliga envariabelderivatan för att räkna ut den derivatan, vilket är en funktion som vi sen kan applicera på vårt x, det som vi inte har konstant. Så det här är en illustration då att vi kan bygga, precis som att vi byggde definitionen av d med hjälp av definitionen av limit at och den där hjälpfunktionen, så kan vi bygga definitioner av mer komplicerade derivator som partiell derivata med hjälp av d. Så ni kan föreställa er då egenskaper som det här med linjäritet och sånt. Det liksom är steg för steg. Att lim är linjär, då blir d linjär, då blir den här partiella derivatan också linjär. Fast linjär på ännu en annan typ då. Så att om man nu skulle skriva ut den här hjälpfunktionen med lite mer och liksom expanderar in det igen, så kan vi säga att se om vi skriver lika med här. Det är alltså derivatan av funktionen som tar x' till f av x', y i x. Då behöver man inte den här hjälpfunktionen. Då har vi liksom den fullständiga definitionen av partiella derivatan direkt där. Så vi tar alltså in ett par. Vi använder en komponent för att skapa en envariabel funktion. Så vi tar derivatan av, och det andra argumentet för att beräkna en av variabel derivatan. Och så här brukar det inte definieras i första analysböckerna. Jag tycker det är lite grann en missed opportunity. För att om man definierar det med hjälp av den enkla derivatan, så vet man redan alla reglerna för den vanliga. Då slipper man gå liksom hela vägen ner till limit och gränsvärden och sådana saker.
För det är egentligen samma sak man gör. Men det, detaljerna spelar roll. Just det här att ja, det är y som är konstant och det är f som börjar ha rätt typ och sådana saker. Men om man verkligen kollar typen på varje steg så, så blir man lite grann hjälpt av det. Okej, så sammanfattningsvis, både derivatan som jag hade på andra tavlan, vilket var typen f till f, och den partiella derivatan som har f2 till f2, är exempel på endofunktioner, alltså funktioner som går från någon typ till samma typ, som plus 1 som är från heltal till heltal. Och det gör att man på ett smidigt sätt kan applicera dem upprepade gånger. Och det är ju väldigt vanligt att ha andra derivatan, tredje derivatan, fjärde derivatan och sådana saker. Den här notationen, ett krulligt D där uppe och nere med ett X, är ju väldigt vanligt förekommande. Men precis som att vi hittade på ett D här för notationen för den envariabla derivatan, så kommer jag normalt sett att skriva D1. För den här. Så derivata med avseende på första argumentet. Och egentligen så borde det vara två argument i D1. Det borde vara ett som är vilket argument man ska derivatan på och ett argument som är hur många argument det finns totalt. För nu är det en binär funktion så det är på något sätt egentligen kanske D1, 2 är lika med den här. Jag brukar inte skriva ut den här tvåan. Det är så. Derivata med avseende på det första argumentet och den andra som jag hade, D2 var alltså del, del y i det här fallet som har samma typ f2 till f2 är då derivatan med avseende på det andra argumentet. Och varför tycker jag det är bra med D1 och D2? Jo, för att det är inte beroende av variabelnamnen. Det är beroende av argumentordningen. Det är fortfarande så att vi kan liksom inte hitta på vilket argument man ska derivera avseende på. Någon information måste kommuniceras. Men det räcker liksom att veta att funktionen har den här typen och sen att man använder derivata 1 eller derivata 2. Istället för att veta att definitionen har den här typen och dessutom när den definierades så kallade vi det första argumentet för x och det andra argumentet för y. Annars är det lite lurigt om vi definierar funktionen då skriver vi istället för f av x och y här så skriver vi f av y och x med samma högerled. Då flippar ju de här två runt. Det kan bli lite förvirrande. Så det kan vara bra när man vill göra likhetsbevis och kalkyler med de här sakerna att försöka hålla sig till variabelnamn oberoende notation. Också ofta sån här så kallad punktfri notation som här borta. Att derivatan av en kvadrera är multiplicerad med 2. Derivatan av en summa är en summa av derivator. Jag kan ofta klara mig utan att blanda in de enskilda punkterna som det ska appliceras på. Alltså x på den sidan eller motsvarande. Okej, frågor? Ja. Det, nej, inte frågor. Det är punktfri, alltså det är lustigt hur det är så att en av funktionerna som använder mycket punktfri programmering skrivs som en punkt. Ja, jo, precis. Funktionskomposition skrivs som en punkt. Så att det är punktfri notation har mycket punkter. Ja, men det som kallas för punkter är ju den här världen. Ja. Vad är det du menar med punktfri? Jag menar, det här är punktfri. Punktfri. Jämfört med om jag skulle skrivit derivatan av upphöjt till 2 och x är lika med 2x. Det här är punkten. Alltså det är en funktion definierad på en man tänker sig att funktionen är definierad på en mängd av punkter. Det kan vara på en linje, i ett plan, i ett rum, whatever. Och de punkterna, man klarar sig ofta utan att nämna de punkterna. Man kan definiera funktionen direkt. Att funktionen kvadrera översätts till funktionen 2 gånger istället för att säga att om derivata på funktionen kvadrera applicerat på x då får man 2 gånger just x. Det är på något sätt. Det blir lite kortare notation ofta och då gör man, när man skriver ut sådana här bevissteg så är det ofta lättare om man har lite kortare notation. Okej, okay. Då är det last.
Jag ska bara trycka stopp på den här inspelningen.